Tove Alexandersson har världscupdebuterat i skidalpinism, kommer femma. Vad känner du efter det? Ja, men det var väldigt kul. Just nu är jag väldigt sugen på att köra ett nytt lopp och tävla, för det finns en hel del att förbättra, men ja, det var roligt. Det var en lite strulig resa, berätta. Ja, jag började i starten redan att tappa skidan efter ungefär en och en halv minut. Det var lite trångt och så i starten, så det var väl någon som klev av med skidan. Så då blev jag ju helt sist. Så det blev lite strulig start där, och det är svårt att ta sig om också när det bara är ett eller två spår sen. Så då blev det att det gick lite för långsamt ibland, och sen fick jag lägga i en spurt för att ta mig om där det fanns tillfälle. Så första delen var ju inte riktigt som jag hade önskat att det skulle bli. Men ändå femma, att du kommer i mål som det efter en stark upphämtning. Vad känner du för det? Det var ju som sagt väldigt kul, men jag känner att det finns ganska mycket mer att ta av. Skidan lossnade i en nedförkörning också, så där tappade jag också lite tid. Så det var lite synd, för då hade jag tagit i kapp så att jag låg med ännu lite bättre då. Men det här loppet var ju mycket för att se och lära, och det känns som att jag har förhoppningsvis gjort av med en del misstag som jag kanske inte kommer att komma upp de kommande loppen. Så förhoppningsvis så kommer det gå ännu lite bättre framöver. Men kan man se och lära och bli femma i världscup, så är det ändå helt okej, tänker jag. Sprint imorgon, vad känner du för det? Ja, men det ska bli kul. Sprinten innehåller väl, är ju mycket biten och så. Det är ju den biten som jag är kanske, eller som jag är sämst på. Det är ju lättare när det bara matar upp för, och nedförkörningar går också ganska bra, men jag tänker att det ska bli kul att köra och få så mycket erfarenhet av det också då, så att jag förhoppningsvis kan bli bättre på det också framåt. Stort lycka till. Aha, tack så mycket.